Max Tjärnström från Ångermanlands lag. Ni förlorar här idag mot Västergötland. Varför gör ni det? Ja, det är riktigt surt. Jag tycker vi har matchen, men vi slarvar bort det och passningar och tycker vi kan bättre. Du sätter ett väldigt snyggt 2-1 mål där i första perioden. Kan du berätta om det? Nej, jag kommer in på kanten och försöker bara komma in och ta ett snabbt avslut och den går in. Riktigt skönt. Du gör 2-1 målet i powerplay. Hur tycker du att era special teams, alltså boxplay och powerplay, fungerar idag? Ja, jag tycker inte det var på topp. Jag tycker vi kan mycket bättre och försöka ta fram det nu mot Småland. Hur har ni förberett er nu under morgonen inför den här matchen? Ja, vi klev upp 7, käkade frukost, åkte buss hit och matchsamling och så var det match. Har du spelat hockey länge? Ja, jag har spelat sedan jag var 6 år. Varför började du? Ja, jag tyckte det var så kul ut när kompisarna spelade, så sa jag till farsan att jag ville börja och på den vägen var det. Nu har ni en match kvar ikväll. Ja. Vad ska ni göra för att ta er till slutspelet? Ja, vinna matchen. Vi ska gå ut och köra över Småland. Tack så mycket. Tack.